Varmt välkommen till årets Cocktalks. Eh, idag ska vi prata om producenten och redan temat för hela den här diskussionen som ju heter Matproducenten, den nya hjälten säger någonting om det som kanske är i alla fall tesen i detta samtal. Jag eh, har fantastiska gäster. Jag börjar med dig, Linda Lönkvist. Hej Per! Hej! Berätta, vad gör du? Eh, ja, jag har ett litet livsmedelsföretag. Mm. Eh, en liten del kan man säga, som jag producerar i mindre mängder. Framförallt sill gör jag, eh, men lite annat också. Och mm. sen har jag eh, drivit, upp, eh, drivit upp, startat sex stycken rekoringar mm. här i Stockholm som mm. jag tänkte prata lite närmare om här idag. Mm. Precis, vi ska komma in på det. Rekoring är ett sätt att, att skapa en relation mellan kan man säga, producent och konsument. Exakt. Liv Forhaug, du är koncernchef på Martin och Servera. Det stämmer. Precis, Ni har mycket kontakt med restauranger. Precis. Mm. Tiotusentals ja. pratar vi här precis om. Ja, precis. Ja. Och är ofta den som är sambandet kan man säga, mellan producent och restaurang och Så. gästen till slut. Så är det. Ja. Klas Lindberg driver eh, restaurangportal. Just det. Jag gick in på er hemsida faktiskt det igår och där står det så här. På portal står råvaran alltid i fokus oavsett om det är grönsaker, fisk eller kött. Väl som utifrån kvalitet och ekologi. Det är fina grejer. Det är fina grejer mm. och det stämmer. Ja, det ja. stämmer. Men ni har en väldigt nära och för er är producenten och råvaran väldigt central. Ja, och det är ett fantastiskt sätt att kunna jobba på det mm. sättet faktiskt. Och, och framförallt när vi märker att gäster börjar ställa krav och bara på ett par års tid börjar förstå och intressera sig ytterligare och ställer intressanta frågor och ganska djupa frågor i det. Mm. Eh, och samtidigt kunna väva ihop det i en spännande restaurangmiljö när det är ett högt i tak och det, mm. ja, men det är lite stökigt och stimmigt och allt det här häftiga som finns i restaurangen. Mm. Eh, Jag tänkte, du sa så här att, att gästerna och ställt är mer intresserade, ställer fler frågor. Mm. Tror du att det här är en utveckling som bara har börjat? Att, att gästerna i framtiden kommer att vara ännu mer intresserade och ställa ännu mer frågor? övertygad och, och jag är ganska säker på att det kommer bli så. Där, därför att men vi ja, Kanske inte just nu det som har varit, men vi reser mer. Vi, vi, vi går mer på krogen, vi lagar mer mat. Alltså det, det, det bakas, mm. det bryggs, det bränns. Alltså det, det finns ju jättemycket spännande delar i hantverket. Och att då kunna komma ut och slippa laga mat hemma och gå på krogen så, så naturligtvis byggs ett intresse och, och generationsskillnader. Men, men jag tror att den Nya gästen, säger om fem år eller om tio år, kommer ställa helt andra krav gällande hållbarhet och gällande ursprung. och, och, och faktiskt ja, vad kommer den här råvaran ifrån? Och vill ha ett, ett direkt svar, inte det här att ah, jag ska gå och kolla med köket. Tror, jag tror du att det är så? Ja, absolut. Och Jag tror att du, du representerar ju liksom, du har en, en väldigt fin krog och som är inriktad på det här och ligger i Stockholms innerstad och sånt där. Så Det är ju liksom ofta där utvecklingen liksom har kommit längst eller där den börjar. och den, Det är kanske där den är och så kommer det successivt att spridas också till fler och fler. Och det är också så att de här trenderna börjar ofta i restaurang och sen lär sig konsumenten. De ser ju då att det står kött från något speciellt ställe eller råvaror och då börjar de efterfråga det också när de går och handlar i butiken. Jag har en bakgrund på Ica också. Mm. <laughs> eh, och, så liksom, och Det är då det blir också ännu större volymer, när det blir en konsument... Det, har, det håller jag med om. Och, och Det är väl en rimlig väg att gå kan jag tycka mm. också. Att, att driva framåt. Och till exempel ja, men som, som representant för, för Årets Kock så mm. är det ju ett fantastiskt forum att kunna prata om svensk, mm. svenska råvaror. Mm. Ja, men hållbara råvaror mm. och var de kommer ifrån. Och, och att, att stå där och kunna prata med ja, men framtidens kockar. Alltså eleverna som kommer till Portal idag. Eh, ja, men det finns ju olika, olika kunskapsnivåer på dem. Men när man ser att så här, det, det, det tänds till ett litet ljus och de förstår skillnaden på en på den här råvaran eller den här råvaran och framförallt varför. Mm. Det är spännande. Jag tänkte Linda, du är ju <coughs> själv producent. Mm. Eh, har du märkt ett ökat intresse för dig som producent och för produ producenter i allmänhet? Jag skulle vilja säga under de två och ett halvt åren som jag har hållit på så har det exploderat. Alltså. Mm. Och i rekoringarna, som, som en portal för att sälja producerat direkt från producenten. Mm. Där är det total transparens om eh, Uppfödning, hur saker odlas och ursprung till mm. exempel. Då. Och konsumenterna kan ju fråga producenten direkt. Saker som man helt enkelt mm. funderar på. Är hönorna lyckliga när de går och pickar maskar mm. och så vidare? Mm. Och eh, om man tittar i Sverige idag så är 500 000 mm. människor medlemmar i en rekoring. Mm. Inte alla kanske handlar, men medvetenheten om vart vår vår mat kommer ifrån mm. är ju ganska stor. Mm. Och den ökar. Att Jag tänkte så här Du säger att det har exploderat, det intresset. Kan mm. du berätta lite mer? Hur, hur, vilka uttryck tar det sig? Eh, vi håller på att starta en ny Rekoring på Kungsholmen mm. som har premiär om en och en halv vecka. Mm. Och på två veckor så har den fått 2 000 medlemmar mm. som är intresserade av att handla. Mm. Det tycker jag är en explosion i alla fall. Mm. Ja, absolut. Eh, till skillnad från för två och ett halvt år sedan när jag startade den första här i Stockholm och vi var fem producenter och fem kunder som höll på ett halvår och, och träglade detta. <laughs> mm. Så på två och ett halvt år har ja. det hänt väldigt mycket och jag skulle vilja påstå att det är mellan 60-70 000 personer som är medlem i en Rekoring här i Stockholm idag. Märker du också det själv som producent? Ja. Att intresset är? Och vad är, det, vad är det människor och konsumenter är intresserade av? Eh. Alltså, de reko som mm. jag är med då i, vi försöker ha en mångfald av varor mm. och det är både råvaror och mm. förädlat. Mm. Eh, vad det gäller råvaror så vill man gärna veta eh, vad djuren äter, mm. om det är bekämpningsmedel mm. när det odlas till exempel. Mm. Eh, ekologiskt tycker jag mig se eh, att det kanske har inte är riktigt, inte riktigt lika viktigt som hur långt ifrån mm. varan kommer. Så att säga. Mm. Ja. Mm. Är det så att det är en väldigt mm. förskjutning? Jag tänker också kring det hela det. hantverket. Närproducerat när är viktigare än att det är ekologiska bananer till exempel. Mm. Då är det viktigare att ha en frukt som kommer i närheten av mm. där du bor. Men Liv, jag tänkte så här. Martin serverar. ni har tiotusentals mm. restaurangkunder. Jag vet inte, men ni har säkert tiotusentals producenter. Ja. Hur, så säga, hur, hur ja. tänker ni i det här att skapa mm. de här många, många mötena mellan så här producent ja. och konsument där ni är som plattformen för det egentligen? Ja. Det där är en balansgång. Därför att samtidigt ska vi ju försörja då många restauranger och stora volymer. Och De, de här producenterna som du representerar mm. och om det finns ju ingen möjlighet att, så att säga, serva och mm. tillverka de volymerna. Så att Vi försöker ju ha Liksom olika delar i kedjan. Så att, för de allra minsta så har vi inom Sorunda grönsakshallen som är ett dotterbolag inom koncernen så har vi något som heter Smakriket som är liksom ett upplägg som handlar om de här små lo lokala producenterna. Vi pratar om smaken av en plats. Jag håller med om så här. Mm -hmm. alltså Unika småskaliga produkter mm -hmm. som någon eldsjäl mm. så att säga har tagit fram och, det är och det så som hjälper jag, vi dem. Förlåt att jag Det ja. är det som jag tycker är lite häftigt med REK också. Att det mm. är många väldigt duktiga mathantverkare som Absolut. har lite nischade produkter mm. ja. som du aldrig någonsin skulle hitta i en butik. Nej, eller hos en grossist. Precis. Men jag kan också säga då att det är ju inte så att man bara kan säga nu stoppar vi in det här i Martin och serverar sortiment. För att det, det finns liksom, det är för, för mycket. De, de har inte de volymerna och sånt. Så man måste liksom Hitta någonstans där, där de kan vara mm. och sen får man successivt bygga. Och om det här är en produkt som går bra och så vidare så kan man kanske hjälpa till att skala upp den och så småningom kan man ge de producenterna en möjlighet Mm. att nå så att säga fler inom uh, Martin och servera sortiment. Men det är en ganska lång resa. Och jag ska också säga att i ärlighetens så förblir de flesta av de här volymerna ganska små. Mm. Och Cla, jag... ska säga, Claes, du nämnde ju mm. den här Årskock. Äh, vi, vi ska bara höra vad äh, Stefan Eriksson, som är ansvarig på Årskock, vad han har att säga om detta. Det vi har i Sverige som är unikt det är ju vårt eh, klimat, vår miljö och alla olika områden. Sen när man bygger på det med olika kultur... Eh, arvsgrödor eller fjällkorna och de här som har funnits i väldigt, väldigt många hundra år i det här landet. Det är ju helt unika råvaror och av dem kan vi skapa helt unika produkter. Så det är ju vår absoluta styrka. Något som är väldigt speciellt också är ju bären såklart, skogen, svampen. På grönsakssidan har vi något som är kanske, ja men verkligen världsunikt, det är ju kålroten. Den är ju härifrån Norden. Och har ju en otrolig mångfald. Det finns ju 50-60-tal olika kålrötter. Det finns ju väldigt många kockar som har restauranger med en grundfilosofi där man jobbar med råvaror lokalt och man håller det verkligen i området. Men så finns det ju en annan del av gastronomin där man har ett mer likriktat sortiment och allting ska finnas året om och gästerna förväntar sig en massa saker. Och då blir det ju en, en stelare typ av eh, meny som inte är så flexibel. Där större delen är ju råvaror. I den frågan har ju kockarna verkligen ett stort ansvar men också leverantörerna att inte tillhandahålla då råvaror av, av lägre kvalitet och från produktioner som inte är eh, positiva för jordens välbefinnande. För att stärka attraktionskraften på svenska råvaror så behöver vi absolut jobba med kvaliteten. Vi behöver också visa kockar på skillnaden så att de förstår varför de ska välja det ena eller andra. Och där är ju en väg att gå genom smaken. Vi behöver inte ha vinprovningar bara, vi kan ha tomatprovningar, kålrötter, det kan vara kossor, det kan vara allting. Sillprovningar. Ja, mm. tanken finns. Tanken finns. Men jag tänkte så här, jag skulle lyfta en fråga som kanske är lite mer allvarlig. Stefan nämner ju egentligen så här, vilket ansvar han tycker att restauranger och leverantörer har. Och hur ser ni på det? Liv, du som är, mm. representerar ju kanske den, kanske stör den största aktören i branschen. Vilket mm. ansvar har ni att försöka främja svenska råvaror och att man väljer kvalitet och det som är hållbart? Mm. Jo men ett stort ansvar och det försöker vi också göra men vår, vår roll är ju just att vara så att säga en grossist i mellan mm. det är ju inte att vara liksom producent och det som jag kan uppleva och det jag skulle säga att jag tycker att vi försöker ta det ansvaret mm. men jag hjälper, det här är liksom ingen stor affär för oss utan det är ju liksom ett sätt att utveckla och bygga för framtiden och hoppas att det kan ta fart och sånt där. Um, men och vi har också sett precis som du säger, alltså kött var två år sedan var procent av köttet vi sålde svenskt och nu är det procent. Så det är en väldigt tydlig utveckling på två, mm. på två år. Så det är ju enormt. Och då ska jag säga att en del av det här är ju ett, ett flytt från gästernas och kundernas intresse, från ekologiskt Ser du också till lokalt, en flytt från uh, utländskt kött till mer svenskt kött? Eller är det bara en ökning? Liksom... Ja, absolut. Ja, men, det är andelen. Ja, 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 det det okay. är inte att köttet ökar, för köttet Nej, aha, faktiskt, okay, ja. Ja, men, okay, jag faktiskt. Utan det är andelen svenskt som ja, är men, okay. enormt mycket högre. Och det, är ju, det har förstås delvis kommit av sig själv, men också, det är ju någonting vi också mm. aktivt har liksom, försökt stötta med märkning mm. och, och sådana här saker. Men det måste också, det jag upplever, Kanske som saknas lite, det är att det finns inte så många producenter i den här mellan... Alltså, det finns entreprenörer. fantastiska entreprenörer som gör jättespännande och unika produkter och, och så där. Och sen finns det då de stora, så att säga. Och Problemet med de här små är att det blir liksom inte prispunkter och sånt som passar kanske den stora massan. Och nu pratar jag lite mm. om både konsument i handen har svårt att ta in mm. sådana produkter eller de säljer inte något vidare. Och även hur, hur viktigt, heller... hur, håller du med det Stefan säger att det finns två typer av restauranger? De som är mer fokuserade på säsong, jo. på råvaror, ja. kanske inte lika så är, det. Det är Två typer, jag skulle kanske säga att ja, det, det finns fler typer. Och de det som är väldigt priskänsliga. Ja, men så är det. Mm. Men, och det, det blir lätt när man pratar om restauranger så pratar man som om att alla restauranger vore som din för det är de som syns mest och sånt där. Och det är ju, men så, så ser det ju inte riktigt ut utan på mindre orter och liksom med en annan publik. Så, ja, det, den marknaden ja. kanske inte finns eller intresset. Så är det klar, så. Just nu är det ju en kanonsäsong. Det är höst. Nu börjar grejerna smaka ja. på riktigt. Framförallt är det den svenska skörden. Och, och nu, desto viktigare tycker jag att man ska verkligen säkerställa med svenska råvaror. Mm. Det är inte så kul i januari, i mars, april. Det händer Nej. inte så mycket. Lite rabarber på, på sin höjd i slutet ja. på april. Men det är tufft. Men nu så skulle jag tycka att det var full fart framåt. Och fortfarande så när man beställer grönsaker så, så går det inte på automatik att det blir svenska grejer. Nej. Nu har vi ställt in att kockarna kan bara beställa detta, detta. Ja. Alla, alla råvaror, ja. rotfrukter ska vara kravmärkta, Ägg ska vara kravmärkt, ja. ska vara kravmärkt ja. gröns äh, ekologiskt och då kommer det automatiskt. Mm. Men, men just nu så har ju, har ju då grossister ett, ett oerhört stort ansvar att, att säkra att svenska råvaror trycks ut i mängder. Mm. Mm. Att, man får ja, men, oplastad, ja, men, säg svensk broccoli mm. istället för en italiensk som är plastad individuellt. Mm. Ja, men vi, när vi går för fullt så serverar vi nästan 2000 mat i veckan. Mm. Det är jätte, jättemycket mat och mm. framförallt det är burar som kommer in i mängder mm. som ska tas hand om, emballage och, och liknande. Ja. Och, och där finns det en utmaning. Men ifall vi prata kring råvaran, att verkligen säkerställa att, att att, vi, att restauranger behöver och ska nästan tvingas att handla svenskt. Mm. Därför att priserna är, är detsamma, Det är i princip billigare med, med ja. svenska råvaror. Mm. Och, och, under säsong? Under säsong ja, de, ja. definitivt. Ja. Mm. Men att, att, att då som, som, som huvudleverantör till många restauranger mm. tycker jag det är oerhört viktigt att, att sätta press. Mm. Och precis som vi mm. utbildar. Stefan sa på inslaget här, som är för övrigt en riktig stjärna med en fantastisk känsla och parentes, när vi jobbade ihop för tio år sedan mm. så höll han på att odla grönsaker, morötter i sandjord eller, eller ska det vara lite mer lerjord och bara för att känna smakskillnader. Så han är en pionjär som är fantastisk. Mm. Mm. Jag tänkte Linda att... Får jag ändå Jag håller med dig om att det, jag vill väldigt gärna mm. att det säljs ja. mer svenskt. Jag tycker det är jätteroligt att det finns ett ökat intresse bland krögar och bland kunder och sånt där och viktigt för Sverige och för allting. Men jag, jag har ändå lite svårt att köpa det här tvinga. Mm, ja. Jag tror inte vi ser det som vår roll. Alltså lyfta ja. fram, märka, göra det enkelt. Alltså allt det där köper jag in på. Men ja, vi vi vill inte tvinga våra kunder att göra någonting. Nej, men för det, det finns de som inte vill. Jo, exakt. men jag tror, ja. att de, jag tror det är väldigt få som, som inte vill köpa en svensk råvara som är billigare än en importerad eh, grönsak. Det, eh, det, det, för det håller jag med om. Kunderna som äter på restaurangen kanske i större utsträckning efterfrågar det. Och då borde det ju vara ett led till att du som kock köper in ja. det och att ni ja. får efterfrågan. Ja, men jag tror, du, vi menar kanske samma sak som är, gör det enkelt, ja, eller hur? Alltså, naturligtvis. Ingen ska råka köpa något som är icke-svenskt så att säga av misstag. Nej, eller så och det är, är såklart mm. till, tillgång och efterfrågan. Men, men just mm. nu så finns hela det här som har varit den här eller som fortfarande är den här perioden. så Hur, hur, själv, hur mycket faktiskt har vi i råvaror som räcker? Mm. Och, och, och säkra att vi faktiskt har en, en levande restaurangprodukt. för Så svårt är det ju inte att förändra den. Även ifall det är ett oerhört kompetent Gäng som jobbar på Portal kockar, så har vi naturligtvis också problem med att producera och scouta råvaror och ja. vi lägger jättemycket mm. tid på det. Mm. Det kanske också handlar faktiskt om att öka svensk produktion. Ibland det. pratar Absolut. vi om det här i termer av att vi ska vara självförsörjande ja. men det är också ett sätt att få ner priset över tiden ja, och lite andra jag skalfördelar. jag ville komma till mm. förut. Att liksom, jag, jag saknar lite det här mellanskiktet. Mm. Vi har väldigt storskaliga svenska livsmedelsproducenter mm som också har mm. attraktiva prislägen. Och sen har vi de här väldigt innovativa och småskaliga. Och som du säger, det läggs mycket tid och energi och mm. fram. De blir också prissatta därefter mm. ofta, inte alltid, men ofta. Och för att liksom, för att verkligen för att det här ska ta fart så måste man kunna vara konkurrenskraftig prismässigt. Och Det finns ingen anledning egentligen. skulle vi kunna vara säkert. Men då krävs det en viss effektivitet och en ja. viss volym i produktionen. Det är så lämpligt då att vi har en, ja. <här> en, en i alla fall, en, fort, en, en, en relativt småskalig producent här. <här> och vad tror du krävs för att småskaliga producenter också kan bli större och växa? Eh, vi ser redan det idag. Eh, trots att det bara gått två och ett halvt år ungefär, tre år sedan Reko introducerades i Sverige, det kom ju från Finland från början, så ser vi företagare växa och gå vidare. Men då är det oftast till att sälja i butiker. Eh, de stora livsmedelskedjorna i Sverige är ju väldigt öppna för att ta in lo lokalproducerat idag. Och många går vidare där och så kommer det nya generationer med mm. företagare. I Stockholm har vi ungefär 160 småproducenter som säljer på Reko idag. Så tillväxten underifrån på folk som, som startar eget och producerar och växer med Reko. Och Sen går vidare. Men håller du med om det här lite grann som Liv säger, att, att det finns de här lite mindre som mm. ofta kanske prissätts mer premium, det är en mm. stark berättelse, mm. nåt småskaligt. Ja, och fantastiska och sen, produkter. Ja, men helt men, underbara. Ja. Och sen finns det ganska stora industriella ja, aktörer jag håller som med pressar om att mell prisen. mellanskiktet... Eh, det är kanske det vi behöver. Ja, så att säga. Det mellanskiktet mm. har inte jag sett utav de producenter jag träffar. Nej några som går vidare till utan det är ju att du går vidare till att bli grossist i butiker snarare mm. i så fall. Då. Så att jag håller med om att Har du något exempel på aktörer i det här mellanskiktet? Eh, gud nu kommer jag inte på någonting bara därför. Det är klart att det mm. finns sådana. Nu, nu ja, men som system. förebilder? Men och sätt så mm. är det lite tunt ja. eh, tycker jag. Och det... Jag också lärde mig i dagligvaruhandeln... Vilket mm. Nu är restaurang lite annorlunda. för att Man kan liksom berätta en story och därmed få kunderna att acceptera liksom kanske ett högre pris. Men i dagligvaruhandeln det är oerhört priskänsligt så att Man tycker att man har en fantastisk produkt, men den kostar 20 jag mer. Jag eller någonting. inte med om det. De som Nej. söker den här typen av mm. produkter eller råvaror mm köper ju kvalitet. Mm. Men som andel av svensk livsmedelsförsäljning så är de produkterna du pratar om nu det är väldigt Absolut. få butiker sm och, och små Först Ja volume. fast jag ser en tillväxt mm. som är ganska ja, stor. och Det är jättekul. Mm. Och hur, ja. hur tänker du? Därför att det är också någonting som vi sa här att, att det, de är ganska högt prissatta. Mm. Jag tror att det finns väldigt många som skulle vilja med, konsumera vad, mycket mer. Men vi får ner då? priserna. <laughs> ja, Men ska mm. vi ja. verkligen få ner priserna då? Mm. Ja, det är en fråga man Men kan det ställa. behöver inte alltid mm. vara på bekostnad av kvaliteten. Det är ju, man pratar ofta som mm. om att det blir liksom en sämre produkt. Men eh, ofta blir det ju så att med en viss volym så följer det skalfördelar som gör att man kan ha en jättebra produkt eh, som, som ändå är ja, tillräckligt. Mm. Jag pushar våra, våra producenter att mm. säga att höj priserna mm. för att ni måste tjäna pengar mm. på det ni gör annars mm. kommer ni inte överleva. Mm. Så måste det ju vara. Liksom. Självklart ska man kunna tjäna pengar. Det håller jag med om. Här mellan, just nu ser vi ju, det finns elitkrogar, ett 10-20-tal i Sverige som sticker ut, som såklart har råd att köpa de här grejerna. Mm. Därför att man sätter ett menypris. Det finns mellanklass plus, där kanske Portal befinner sig. Och Sen finns det en trevlig restaurang och sen finns det enklare restauranger. och allting. Så Det finns ju, det finns ju massa mm. typer av olika restauranger. Ja. Och Just nu så håller jag med om att det finns antingen prestigeprodukt eller, eller standardprodukt. Och, och ja vi gjorde en grej, utav, vi köpte köpt massa krav grönsaker av en bonde i Lidköping. Mm. Och, ja men, det var, var lite så här små jordloppar på hennes rädisor för ett tag sedan. Och vanligtvis så går ju de i sopen nästan, då. Mm. men det kan ju inte de här ja men, du vet, fantastiska rädisor göra. Så vi, vi serverade dem och gjorde en story att men, vet, vi ska vara glada, vet, det är en liten loppa som triv, har trivts på den här, mm. här rädisan. Varsågoda, vi säljer den, vi tar bra betalt för den, upplevelsen är fantastisk. Mm. Den är ju jättesvår att dra den historien för att, att alla ska köpa den ja. men vi vänder den till något positivt. Mm. För, för hela den här svinn perfekta mm. grönsaker, hur, hur perfekta måste de vara? Mm. Alltså, där är, är ju en stor grej. Där för, finns mycket att göra. Ja. Och det är viktigt. Mm. Jätteviktigt. Jag, jag lär, jobbade i Frankrike länge och lärde mig det, att man får aldrig slänga bort smak. Nej. Du vet att man ska koka ur pannorna för att det är där, du vet när man har långpanna, det där mm. smakerna sitter i botten. Eller skalet från rotfrukten, att, man, att de går ner i fonden och liknande. Mm. Och, och just nu så saknas ju kunskapen och respekten från råvaran från allmänheten. Och restaurangerna har ju jätte, jätte, jätteuppgift jätte att berätta om de här. Och, ja. Att då kunna träffa mm. producent och sälja, titta ögonen mm. och få en historia, det är ju strålande. Ja. Därför att det är ju där vi som restaurang har möjlighet att sälja till ett högre pris när vi kan berätta. Ja, men du producerar, köksmästaren köper, mm. köksmästaren berättar för kockarna som i sin tur berättar för servisen som i sin tur berättar för mm. gästen. Och ja. gästen ska berätta för sin kompis ja. och sen går det runt. Och så ja. går förhoppningsvis gästen sen till sin butik och säger varför kan inte jag köpa mm. det här Exakt. hos er? Ja. <laughs> och vi måste ju ställa ja. krav på våra producenter och, ja. och våra Precis mm. som vi sitter och pratar här, att vi önskar detta detta. Mm. Och vi har ju har dag, eller dagliga, har vi inte, men vi har, har ju månadsvis avstämningar att detta detta behöver vi. Men just i och med att säsongen just nu är så otroligt intensiv. Mm. Alltså det kommer bli fina grönsaker i höst. Mm. Det bara regna på lite grann när det har varit varmt det under cool. sommaren. Så, jag tänkte vi skulle se lite grann, få ett inslag från en producent. Faktiskt en plats som du har besökt ganska Aha. nyligen. Ja. Precis, det är Magnus Gränsbro från Vira Hill. Att man som odlare går all-in i att odla grönsaker som vi gör, det är ju att man aldrig vet hur en säsong ska bli innan säsongen börjar. Och det är samma med varje arbetsdag, att det alltid är alltid någonting nytt. Och det är väl en spänning som gör det väldigt, väldigt kul att vara odlare. Passionen bakom det vi gör är ju att skapa någonting med händerna och se hur det växer fram ur ett litet, litet frö. Som odlare finns det många utmaningar och en av utmaningarna det är ju att veta vilka förhållningsregler och vilka, vilka förutsättningar man har som odlare rent globalt. Och det behöver man liksom veta långsiktigt. Jag menar, en odling den planerar vi ju för ett år framåt nästan. Och eh, när vi planerar fälten och vilka marker vi ska använda, det planerar vi kanske fem år framåt. Och då är det väldigt, väldigt viktigt att veta vilka förutsättningar vi har. Mm. Här har vi en producent. Och mycket, ni berörde precis det här innan också. Så här, hur mm. överför man producentens passion, hantverk, mm. berättelsen till slut till kunden mm. eller så att det leder till en efterfrågan? Och jag tänker att, att, På en restaurang så, så är det ju ganska mycket det som ligger i medarbetarnas roll i relation till gästen. Ja. Men jag tänker så här om man är Martin och Servera. Mm. Tänker, har ni en roll och ett ansvar i detta? Ja det tycker jag. Mm. Och, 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 men vi har också flera bolag i, i koncernen. Mm. Och vi har grönsakshallen som du säkert känner till. Och de är um, så att säga, de är ju fokuserade på just färskvaror och, och specifika mm. grönsaker. Och de jobbar ju så här. Mm. Det, är liksom, alltså det är kundbesök hela tiden. Kanske inte lika många just nu under corona, men. Och eh, väldigt mycket liksom den enskilda produkten och som kund kan man ringa och mm. liksom, prata om vilken man vill ha. Och vi har det här smakriket för de allra mm. minsta och så. Så att eh, där försöker mm. vi verkligen jobba med, med de verktygen. Martin och Savera är ju en grossist som är så pass stor och servar så pass många olika kunder och man måste liksom och lite mer storskalig också så att självklart gör vi det, lyfter fram på hemsidan, se till att våra säljare har kunskap och allt sånt där. Men det blir aldrig lika liksom fokuserat och det har att göra också med att man ska bedriva en storskalig och effektiv verksamhet. Och, mm, jag tänkte, rinda, ja. det som är spännande med rekoringar, det är att, att ni Eh, ni kapar bort allting. Ni skapar mm. ju en direkt upplevelse hos konsumenten yeah. eh, från producenten där, där producenten får berätta sin berättelse. Yeah. Då är min fråga så här, att om vi tittar på restauranger och delvis om vi tittar på vin och så där, då spelar ofta personerna en stark roll. Det är personer som driver, mm. det personifiering. Mm. Tror du att, att producenterna kanske också måste kliva fram lite? Att använda sociala medier, mm. att vara på restauranger, att göra gästspel, att säga att det här är mitt hantverk, jag vill berätta, jag är stolt mm. över det. Mm. Ja, men jag tycker att det är på gång. Mm. Tycker jag också. Eh, och framförallt på utlämningarna som vi har. Eh, nu har de ju kortats ner under mm. Corona för att man ska avverka dem ganska snabbt. Men i normala fall så skulle jag vilja backa det till hur marknaderna såg ut förr i tiden. Man mm. träffas på de här eh, eventen eller tillställningarna och inte bara hämtar sina varor utan man småpratar med folk man träffar som man kanske inte ens känner men som man ändå ser där varje vecka. Så det blir en social tillställning även på en... Rekoutlämning, mm. fast du bara är där och hämtar mm. en sig grönsaker mm. och du, kan, du, du blir liksom tjenis med, med producenten du handlar av varje, mm. varje gång och så vidare. Mm. Så att, eh, ja, vi pratar mycket, mycket om samhällsstrukturen ja. och då tänker jag så här, skulle politiken kunna hjälpa till här? Eh, nu pratar man mycket om självförsörjning, mm. eh, men skulle, skulle, skulle vi tjäna på att, att eh, politiken var mer aktiv när det gäller att typ, främja producenter eller andra saker? Det är jag helt säker mm. på. Eh, nu, nu är ju inte jag insatt i, i jordbruk och så vidare för jag förädlar ju mina, mm. mina produkter. Men, men har du någon idé ja, som vi kan ja, passa, passa vidare? Ja, mm. alltså, vad man hör är ju till exempel vad ska marken i Sverige användas till? Mm. Eh, ska den användas och odlas på eller ska den användas som betesmark? Eller mm. ska vi bygga bostäder till mm. exempel? Vad, och hur kan vi optimera? Mm. hela landet till mm. att eh, nyttja marken vi har. Vad ja, mm. säger ni, har ni någonting, någon, något, någon signal ni vill skicka till svenska politiker? Mm. Mm. Nej men alltså, det, det behövs ju fler svenska råvaror. Intresset är ju på uppgång, mm. det, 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 det kan vi ju hålla med om. Men att, att, att verkligen driva svensk produktion framåt. för att, att Jag kan titta till exempel på, på viltresurser som finns automatiskt. Mm. Vildsvin eller, eller ja, men, vilt i allmänhet. Mm. Det, det är ju en jättetuff grej. Och, och, ja, men, Eh, att kunna nyttja den, ska jag säga, den resurs som finns där i princip gratis. Där jägare inte får tillräckligt betalt för, för avskjutning och, och vildsvin egentligen bara läggs på hög för att mm. man inte vill bli av med det. Alltså det är ju fan, en fantastisk mm. resurs att, mm. att bara se en helhet med, med viltköttet till skolor, till sjukvård mm. där vi har råvaror ja. gratis att ta hand om. Ja. Så att se vad vi har automatiskt är ju jätteviktigt. För viltköttet Precis. i sig är ju jättegott. Ja. Det är du, inget när, konstigt. du nämner vilt. Jag tänkte såhär, vi ska avslutningsvis prata om vad har vi då för svenska råvaror mm. där vi kanske också skulle kunna bli unika i världen? Men vi ja. kanske är det i vissa områden dessutom. Mm. Men vad säger du Linda? Vilka är de här fantastiska svenska eh, råvarorna? Vad, vad som säljs allra mest på Rika mm. är ju en oändlighet av ägg till mm. exempel. Mm. Det vill folk ha i mm. mängder. Mm. Eh, och grönsaker såklart mm. nu under säsong. Mm. Men det säljs ganska mycket kött också av mm. alla de slag. Och mm. jag tycker det är så kul att se en efterfrågan på alla delar på djuren med. Eh, Vacken. Udda delar så att säga. Mm. Eh, men är ägg och, men... och kött unika råvaror för Sverige? Nej, unika för Sverige är <laughs> de inte. Men de är ju, alltså jag tycker att det, är, ja, det ja, Men du märker att det finns stor, ja, efterfråga. stor efterfrågan? Ja, mm. men alltså, kött och grönsaker och ägg finns ju som mm. sagt. Men... Ja. Men vi, är, vi har äh, råvaror av du, fantastisk du tänker kvalitet. Då, ja, du tänker Jag tänker om vi har någonting nytt, exempel. Vi, vi, vi pratade om ja. Räddisan tidigare, kålroten nämnde ja. Stefan. Jag tror att vi ska i första hand titta på vad, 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 och, och, och ta hand om, om. Det är vårt eget mm. land, så att säga. Ja. för jag tror att det behövs här i mm. Sverige. Alltså, Något som är spännande när det kommer invasiva ostron utifrån. När de mm. är, det här gigasostronet som, som kommer. Det kanske man inte kan göra den största affären på och, och börja trycka ut och sälja ja, men, i, i, på en tisdagsmiddag liksom, med, med ungsbakade ostron. Det, det tror jag inte. Men naturligtvis, alltså, alla, alla bären finns ju där. Viltköttet är förhållandevis unikt. Mm. Och, och det tycker jag är jätteviktigt att man, att man tänker över. Och du frågade innan, vad kan politiken göra? Mm. Ja, men där skulle jag vilja slå ett slag för att säkerställa att, att det blir enklare för jägare att ta hand om råvarorna så att det kommer ut och nyttjas. Mm. För att, där, där har vi en, en, en väldigt, väldigt enkel resurs som kan tryckas in på en gång. Mm. Nej, men jag tror det är två väldigt olika saker det här, givet att vi importerar så mycket mat. Så det är en sak är ju liksom att i Sverige så att säga, att folk konsumerar folk svenska saker och då är det ju väldigt mycket kring mm. grönsaker och kött och sånt där exportpotential är en annan sak faktiskt, mm. för jag tror inte alls att det är samma produkter, för då kanske inte grönsaker är det som ligger närmast i hands mm. då får man tänka, vilka produktslag är det vi har en unik så att säga, tradition runt och sånt, och då tänker jag, förutom vilt håller jag med om, men ost till exempel är ju någonting som är, produkter som lämpar sig för export, alltså ganska transporterbara mm. och högt värde per kilo, och vi har en unik svensk tradition, olika typer av fisk och romprodukter och sånt där. Det ja. finns nog massor. Men jag, jag tror nog också att potentialen är lite större i att se till att vi i Sverige mm. handlar vi, vi mer svenskt. Vi pratar ju väldigt mycket Sverige här. Skulle mm. det finnas en möjlighet att också tänka mycket mer regionalt. Jag tänker om man också tänker mm. Italien. Mm. Där de är väldigt regionala. Att ja. Den här osten får bara göras här ja. med den här märkningen. Att ja. vi också skapar liksom, en ja. Sverigekarta ja. över svenska Det råvaror. Där har ju Sverige varit jättedåliga för mm. man också, jämfört med många andra länder som har brandat liksom, äh, saker på ett annat sätt. Mm. Alltså, jag tror att efter den här sommaren när folk har semestrat mycket i Sverige mm. så tror jag att de har ritat in där lite. Mm. Ja. Mm. Men inte så mycket med internationell. Alltså, I många andra länder har man ju lyckats skapa mm. global Liksom. Men, men jag, jag tror fortfarande, just som du lyfter med, med ostarna, är ju faktiskt spännande. Ja, Och sen att, spännande. att man sett, Men det är ju intressant hur, hur man väljer att sätta namnen där. Alltså att sätta ett, alltså något snyggt. Mm. Ja, men, så, som... Ja, men stjärna heter en ost. Mm. Ja, men det är en jättegod ost, men mm. den, den talar inte om ursprunget svensk ost ostar egentligen bara pratar Precis. om var den kommer ifrån. Vi har så ju Västerbottenosten. Ja. Ja, vi börjar närma oss slutet. Jag tänkte så här, eh, om ni får välja ut avslutningsvis varsin råvara och kanske varsin producent. Det är många som tittar på det här, det är många intresserade, krögare och andra. Och någonting som ni vill liksom skapa ett intresse kring, du får inte välja din egen produkt. <här> oj, oj, oj. <här> vad säger du då? Ja men jag får nog, eh, om jag tittar på vad jag själv mm. handlar så ska jag erkänna att jag handlar ju rätt mycket ost av lokala mm. producenter. Alltså. Har du någon särskild mm. ost? Ja, jag gillar ju lite blåmögelostar och sånt där och det finns många bra producenter mm. runt om här så jag vill egentligen inte peka Snarare, ut en... Snarare besöka en rekoring och köpa blå, ja, blåmögelost? Ja, det finns mm. ett flertal mm. fantastiskt duktiga mm. runt omkring här. och Jag tror att det finns i, i, i varenda. Det finns ju 175 rekoringar mm. i Sverige. Mm. Mm. Bra. Claes, vad säger du? Alltså det går att komma ifrån att, att klimatförändringar sker och svensk vin är på framfart. Mm. Kullabergs vingård är en, en otroligt ambitiös vingård i, mm. i södra Sverige som, som har framtiden för sig. Mm. Jag är jättespänd att se och framförallt de här fler och fler svenska bryggerierna som kommer upp. Mm. Så branschen i framtiden, mm. liv. Ja, men då skulle jag, vi har inte pratat så mycket om proteinskiftet right. men det är en del i det här också. Och då skulle jag vilja lyfta fram en produkt som heter baljväxtfärs som mm. är framtagen från början av en stiftelse som heter Ax Foundation, knuten till Axel jonsson gruppen också då som är en svensk eh, vegetabilisk produkt som är som ett köttfärs Substitut kan man använda det som, som är gjord på lupin och gråärt och så vidare mm. med mycket protein och, och näringstät och så vidare. Som är en jättespännande mm. produkt som vi ä, satsar mycket på mm. eh, och dessutom eh, ekonomiskt eh, relativt mm. fördelaktig. Baljbäcksfärs, mm. vin. Jag slänger in öl också. Helt svenskt öl. Helt svensk öl. Ja, och ost. Stort tack ja, för att ja. du var med. och Väldigt bra med baljväxtfärsen för att nästa program så kommer vi prata om vad händer i mötet mellan teknik, data, mm. mat, gastronomi i full -tech, eller det som vi kan kalla för gastrotech. Mm. Vad är det för mat vi kommer att äta i framtiden? Varmt välkomna då.